min bostad, diktamen. Verb i presens, nu. Bor, är, finns, har, gungar, går, älskar, åker, förvarar, trivs, kryddar, hämtar, kramar. Verb i preteritum, igår. Bodde, var, fanns, hade, gungade, gick, älskade, åkte, förvarade, trivdes, kryddade, hämtade, kramade. Substantiv. Singular, plural. En trädgård, trädgårdar. En vind, vindar. En gunga, gungor. En rutschkana, rutschkanor. En lekplats, lekplatser. En villa, villor. Ett badrum, badrum. Ett vardagsrum, vardagsrum. Ett kök, kök. Mat, mat. Ett sovrum, sovrum. En balkong, balkonger. En konserv, konserver. En tvättstuga, tvättstugor. En tvättmaskin, tvättmaskiner. En torktumlare, torktumlare. En kärlek, kärlekar. En kram, kramar. En garderob, garderober. En källare, källare. En källare, under huset. En villa. En övervåning eller en vind. Jag och min stora familj bor i en stor och fin villa i Stockholm. Det är 5 rum och kök och det är både övervåning eller vind och källare. På baksidan av huset finns det en stor och lummig trädgård. En rutschkana, en gunga, en lekplats, en trädgård. I trädgården har vi en gungställning där barnen kan gunga och i närheten av oss finns det en liten lekplats. Dit går vi ofta eftersom mina barn älskar att åka rutschkana. En balkong, ett kök, ett vardagsrum, ett sovrum. Min balkong är jättemysig, men inte så stor. Barnen har varsitt sovrum. I vardagsrummet finns det en tvåsitssoffa och 2 fåtöljer. Och köket är litet, men praktiskt. Ett badrum, en konserv. Vårt badrum är nyrenoverat med vita väggar och röda detaljer. Under huset har vi källaren där vi förvarar konserver. En garderob, en torktumlare, en tvättmaskin, en tvättstuga. I tvättstugan i källaren finns det både tvättmaskin och torktumlare. Där finns det också gott om utrymme och jag har mycket plats att förvara saker i mina garderober. En kram,
mat, en kärlek. Jag trivs väldigt bra där jag bor och det är alltid mycket folk hemma hos mig. Mitt hem är kryddat med kärlek och där finns det gott om mat och kramar att hämta. Ta nu fram papper och penna. Lyssna på hela texten och skriv på ditt papper. När du är klar går du tillbaka i filmen och rättar din text. Lycka till! Jag och min stora familj bor i en stor och fin villa i Stockholm. Det är 5 rum och kök och det är både övervåning, vind och källare. På baksidan av huset finns det en stor och lummig trädgård. I trädgården har vi en gungställning där barnen kan gunga. Och i närheten av oss finns det en liten lekplats. Dit går vi ofta eftersom mina barn älskar att åka rutschkana. Min balkong är jättemysig men inte så stor. Barnen har varsitt sovrum. I vardagsrummet finns det en tvåsitssoffa och 2 fåtöljer. Och köket är litet men praktiskt. Vårt badrum är nyrenoverat med vita väggar och röda detaljer. Under huset har vi källaren där vi förvarar konserver. I tvättstugan i källaren finns det både tvättmaskin och torktumlare. Där finns det också gott om utrymme och jag har mycket plats att förvara saker i mina garderober. Jag trivs väldigt bra där jag bor och det är alltid mycket folk hemma hos mig. Mitt hem är kryddat med kärlek och där finns det gott om mat och kramar att hämta.